Status är väldigt bra tycker jag just nu. Alla spelarna är friska. Jag tycker det känns som de är i bra form också. Flera av spelarna har spelat... de har haft en bra sommar och tävlat mycket och gjort bra resultat. Känslan just nu är att de är i bra form, så att det känns väldigt bra. Vi har 5 spelare i laget och man har en tanke på hur uppställningen kommer att se ut till helgen. Men alla spelarna är lika viktiga och man vill få in träningspass där man kör övningar och tränar på olika tekniska saker eller spelövningar, och sen vill man få in poängspel också. Så att det är väl egentligen, vi har de här passen som är bokade under veckan, och då vill man planera in det så att alla får bra träning ända fram till helgen. Utöver det så är det väl egentligen att liksom jobba med teamet. Vince som är assisterande, DC-kapten, och så har vi fysios, så att det är många viktiga liksom personer i staben och runt laget, och att hålla alla friska, de får bra behandlingar, så att hela det pusslet, den planeringen kring träningarna. Hur klar är du överlag, skulle du säga? Jag är ganska klar är jag. Jag och Vince pratar ihop oss redan liksom innan, från det att man tar ut laget och sen innan man träffas här. Och sen är det alltid, man vill träna ganska mycket i början av veckan, så att man, den här bilden av den här tanken som man har, att den förstärks, och att bara stämma av att alla är friska och hela. Så att bilden är väl relativt klar inför helgen. Är det något annat som har hänt bakom kulisserna? Vi hade en spelare, en viss debutant som försov sig till första passet. Det är lite grann av en klassiker. Men det var ingen fara. Det är sånt som händer. Men det är väl, jag tror han kände att det var lite pinsamt. Men sen har det har varit bra resten av veckan. Har det hänt dig någon också eller? Nej, det har det faktiskt inte gjort. Och jag tror inte alla de matcher som jag har spelat, så har det nog inte hänt. Just med en debutant i alla fall. Så att det var lite roligt.